Nyss hemkommen efter ett nytt klipp och fynd. Som vi ser så är det tre stycken av något olika modeller. Vi har en Brilliant med uppsamlare från 2004. Och sen har vi en annan klippo av modell Champion från 2008. Nej, förlåt. 2007 står det. Kolla på den där. Och sen har vi en Komet från 2004 eller 2005 som det ser ut med elstart. Jag fick den med ett batteri, men jag tror inte det funkar. Enligt säljaren så ska alla tre fungera, men det finns ett visst behov av att se över vajrar och liknande. Någon av de här var dessutom överfull med olja, så jag kommer behöva gå igenom dem. Det har varit väldigt mycket klippor på senaste tid, men är det här ändå intressant att se video på det, antingen om jag skapar en för alla tre eller en för varje. Kommentera gärna så får vi se vad jag gör.